jag har hemligheter med mig. Din lilla nu räcker det. Menar ni att jag bara ska sitta här? Tomten kommer. Jag pratar med mig själv. Nu är det jul igen, nu är det jul igen. Jul är bara en till. Skitsent på natten. Hej, Tvillen Lindberg här, Emma och Amanda. Idag är det dags för den videon som jag har försökt skjuta på så länge det bara går. Men nu går det tydligen inte längre. Vi ska leva som Sims i 24 timmar. Och inte bara det, vi ska leva som Sims i 24 timmar jul edition. Gissa vems idé det här var. Alltså bara det att du har köpt en tröja bara för detta ändamålet. Jag är stolt. Jag har alltså byggt upp Emmas lilla lägenhet här i Stockholm i Sims. Jag har byggt upp två figurer som ser likadana ut som oss. Men sen har jag bara låtit dem gå och göra exakt vad de vill utan att styra. Antecknat varenda grej. Och nu ska vi göra det. Yay. Jag är så otaggad. Jag vill inte göra det här. Jag vill inte göra det här. Min tröja blinkar. Sluta vara klar för din tröja. Då är det dags för första notisen, Amanda. Första notisen. Jag ska sätta mig i soffan. Och jag ska sätta mig på stolen. Så, då är vi igång. Ska den där blinkande tröjan liksom vara igång hela tiden, tänkte du? Vi är laddade, vi är tända. Gud, jag är verkligen lika taggad som du är. Nu ska jag tänka på cupcake. Det hade faktiskt varit väldigt, väldigt, väldigt gott nu. Nej. Jag är redan trött. Vi har precis börjat. Tänk på julmusik. Nynna med och dansa. Ja, ja, okej. Du ser galen ut, vet du va? Hej! Fuck. Gör 21 armhävningar. Men sluta! Kom igen nu då. Titta på Amanda när hon gör armhävningar. Alltså på riktigt. Kom igen nu då. Jag har inga starka armar. Hur många har jag gjort? Vi säger 10. Nej, men nej, du har gjort typ 5. Mm. Nu ska jag brygga kaffe. Jag gör armhävningar och du ska brygga kaffe. Ursäkta mig. Kämpa, Amanda. Åh, där får det vara färdigt. Det börjar inte bra. Fick träningsfärdigheten. Ja, det börjar synas. Häll upp en kaffekopp och tänk på kaffe. Gud, vad trevligt. Det kanske innebär att jag kanske till och med får dricka lite kaffe. Ät mikromiddag i soffan. 8:55 på morgonen. Bättre än ingenting. Tjenare. Tjenare, jag ska värma en snabb måltid. Ska du äta nu? Ja, vadå då? Jävlar, vad är det? Vadå? Ta det lugnt. Det är lite trångt här, va? Sluta! Jag känner mig trängd. Så. Nej, men... Nej! Vad gör du? Jag ska sätta mig på en stol och dricka kaffe. Yay! Ha det så trevligt med din frukost. Åh, vad det här ska bli gott! Det var precis vad jag behövde. Varför är det alltid Emma Sim som älskar kaffe? Det som är det värsta med det är att hon förmodligen inte kommer sova lika mycket då. Nu är min mat klar. Oh my god. Det ser faktiskt ganska gott ut. Är du taggad på frukost? Alltså det här är inga problem för mig. Jag hade också gärna haft lite middag till frukost faktiskt. Hur var din frukost? Den har varit i väldigt flytande form, men den har varit trevlig ändå. Nu ska jag sluta dricka kaffe och sitta kvar på stolen. Okej. Okay. Det är jättegott att du bara ska sitta här och titta på mig när jag äter. Tänk på en tom tallrik. Okej. Okay. En tom tallrik. Nästan tom tallrik. Alltså lite konstigt är det att äta det här klockan 9 på morgonen. Men jag har det ändå bra. Tralalala. Jag ska stretcha. Morgonyoga kanske. Oh! Tänk på dig själv. Okej. Okay. Och jag fick träningsfärdigheten. Låg standard. Tänk på toaletten och använd toaletten. Det var trevliga nyheter. Och så kul. Det känns jättekonstigt att kissa på kameran. Städa undan din egen disk och Emmas kaffekopp. Hon bara lämnar sin kaffekopp så att jag ska diska den. Jag kan väl göra det då för att det står på notisen, men jag kommer aldrig göra det igen. Jag ska spola och tvätta händerna. Då är du färdig kissad för idag. Nej, tänk om det är det.
chatta på datorn. Med vem då? Jag kan skriva till Amanda. Tjenare. Så, nu har jag diskat din disk, Emma. Vad gör du? Använd toaletten. Haha, nu är det min tur. Ska jag tänka på en tangent? Ser ni hur jag tänker? Oj, vad jag tänker. Spola, tvätta händerna och tänk på ett handfat. Tänk på en tangent igen. Gud, vad fin tangent V är. Julafton börjar imorgon. Emma, julafton börjar imorgon. Jag såg precis det. Idag är det alltså dagen före dopparedagen. Och då som tradition i Sims är det så här att man ska förbereda lite. Fixa paket, julpynta, kanske prata med tomten för att liksom uppnå den bästa möjliga dagen före dopparedagen. Man kan ju hoppas att vi får göra något sånt. Gå till Emma med bestämda steg och tänk på Emma. Oj, det var bestämda steg nu. Varför har du skickat massa sms till mig? Varför har du inte svarat? För att jag har levt som en sim. Vi har hållit på i 2 timmar, Emma. Nu ska jag tänka på popcorn. Det hade faktiskt varit väldigt gott nu. Popcorn. Varför vibrerar det massa i min mobil? Jag skriver popcorn till dig. Prata om pengar. Hur mycket pengar har du på ditt konto? Sånt frågar man inte en student. Jag är sim. Jag gör vad som simmarna gör. Jag kan skriva till dig. Du får inte säga högt. Jag ska prata om ett flygplan samtidigt som jag fortsätter chatta. Visste du att flygplan är i luften och kan ha människor i sig? Och jag tycker inte vi samtalar. Jag tycker du säger vad du skriver. Plocka upp din telefon och prata om soptunnor. Alltså jag tycker det är så mycket skit på internet. Alltså garbage. Sofrunsjax skriver man till mig. Nu ska jag tänka på en tangent. Och jag ska prata om Emma. Om mig? Ja. Jaha. Jag har hemligheter om Emma. Nej. Vadå? Berätta äckligt skämt om en illaluktande sko. Har du hört det här äckliga skämtet? Det var en sko. Lyssna på mitt skämt. Okej. Okay. Det var en sko som trampade i bajs. Och det var poängen. Lite kul och lite äckligt. Jo. Få en rysning. Jag sa ju att det var äckligt. Och jag ska säga yes med en gest. Yes! Var det för att jag lyckades äckla dig? Ja, jag tror det. Ställ dig upp och stretcha. Wakna! Abi! Du är inte bra på simspråk. Va? Men snälla Amanda. Jag är trött. Tänk på Emma. Sätt dig på stolen igen och fortsätt småprata med Emma. Tjabla! Awee! Awee! Tjabla! Vi har suttit här och småpratat i en timme, Emma. Ja, det är därför det börjar bli konstigt. Prata om Emma igen. Emma är en väldigt trevlig person. Awakena! Jag ska tänka på hjärtan. Gör du det? Åh, jag kan sluta gäspa! Kan du sluta gäspa, Amanda? Det börjar bli otrevligt. Prata om CD-skiva. Det är nog med att vi har suttit och småpratat alldeles för länge. Vi ska också prata om fruktansvärt ointressanta samtal. Det är väl jätteintressant med CD-skivor? Nej, jag tycker inte. Herregud. På kaffe och fortsätta chatta. Och jag ska tänka på julmusik. Jingle bells, jingle bells. Du skulle väl bara tänka på det. Men det kan väl sippra ut. Du stör. Jag ska chatta. Ställ dig upp och stretcha och småprata med Amanda. Nu får du sluta. Säg något intressant. Amanda, kan du säga något intressant, Amanda? Sluta småprata med Emma. Tänk på julmusik och dansa. Nu räcker det. Jag tycker inte att det räcker. Gå och värm dig vid brasan. Vi har inte riktigt någon brasa, men vi har den här. Så att jag får väl tända den då. Då var det tänt. Åh, vad skönt. Vad varmt det var. Jag som var så frusen. Men nu är jag inte det längre, för nu är jag varm. Småprata med Amanda. Det har vi inte gjort tillräckligt mycket. Nej. Småprata med Emma. How are you doing där borta, Amanda? How do the bro? Har du något nytt intressant att säga som vi inte redan har pratat om, Amanda? Nej. Kan du inte komma på något nytt att säga då som vi inte redan har pratat om, Amanda? Nej, men... Prata om pengar. Hur mycket pengar har du, Amanda? Jag vill inte svara. Anna? Du kan inte utpressa mig så. Jag sa aldrig vad du tjänade. Eller tjänade. Hade på kontot. Säg. Okej, vänta. Jag skriver till dig. Nej. 7 kronor. Har du det? Du kan inte säga det högt. 1 000. Din lilla... Oj. Emma!
Har du så mycket pengar? Nej, jag skojar. Nu ska vi gå och sätta mig på stolen och småprata med dig. Vi ska ha en planlös diskussion. Jag är inte den som tänker att sätta dig. Jag har kunnat inte gespa under hela tiden du inte varit här. Så fort jag kommer. Du tar min luft. Hopp. Prata om ett flygplan. Så vi har en planlös diskussion om ett plan. Hur kan man ha en planlös diskussion om det handlar om ett plan? Gud vad kul det här är. Sover du nu? Ja. Jag gick och la mig en stund. Jag ska prata om Amanda nu. Ja, prata med mig. Du har en tröja som blinkar. Jag vet. Men är inte detta den finaste ljudtröjan som ni någonsin har sett? Kommentera. Sluta gäspa! Du är tråkig. Prata om Amanda. Igen. Du har örhängen. Tack. Jag ska fråga vad som hände. Vad var det som hände egentligen? Vad var det som hände den där gången? Jag var tvungen att ta din tröja. Nej, alltså jag menar den gången. Jag vill inte prata om den gången. Prata om målarfärg. Om du hade målat om väggarna till exempel här. Ja. Vad hade du målat i för färg? Sån fin grön färg, du vet. Skrik turkos. Nej. Absolut inte. Ta upp mobilen och titta på den. Oskar gillade dig. På Tinder? Nej. Emma. Hitta lite bubbe. Sluta. Laga palakpanir. Åh, det där var den bästa nyheten jag kunde få nu kan jag säga. Åh, vad gott. Och jag ska tänka på ett laddat batteri. Och du ska laga palakpanir. Jag fick så mycket energi av den här nyheten. Och sen så inser jag liksom, jag kanske inte ens kommer få äta maten. Jag kanske bara ska laga den. Res dig upp och stretcha. Fan vad gott det luktar. Gå in i köket och småprata med Emma. En planlös diskussion. Ja, hello. Ska småprata med dig? Vi ska ha en planlös diskussion, Emma. Utan att komma någonstans. Jag tycker att det är lite mörkt här. Jag tror att jag måste betända lite. Vi kan ta en kik på hur våra simmar mår just nu. Så här mår min sim. Så här mår min sim. Egentligen mår jag så här. Och jag så här. Oj. Alltså du, det här ser på riktigt gott ut. Ställ den färdiglagade maten på diskbänken. Men jag vill äta min mat. Varför ska jag stå här och prata med dig? Shh. Plocka upp din mobil, titta på den och lägg ner den igen. Fortsätt småprata. Hallå? Ja, vad var det du sa? Ät palakpanir stående i köket och småprata med Amanda. Får man smaka? Nej. Låt min mat vara. Det var faktiskt väldigt god. Trots att det var du som hade gjort den. För att det var jag som hade gjort den. Oj! Det är borta. Sjung om dagen före dopparedagen. Va? Idag är det dagen före dopparedagen. Fint va? Jag är avundsjuk. Jag står och är så avundsjuk. Du äter mat och jag är hungrig, kissig och trött. Prata om en säng. Ja, en säng. Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Jag är mycket nöjd. Men tänk att äta den i sängen. Tänk på en dator och gå och trolla forumen. Ha det så kul på restaurangen. Hej då! Okej. Reklam på jultröjor. Oh my god. Diskad i handfatet på toaletten. Varför då? Varför kan jag inte diska det i diskon? Diska. Alltså det är så klumpigt att diska i ett handfat. Handfatet börjar spruta vatten. Fly därifrån och gå och värm dig vid brasan. Oh nej! Oh, Wakida! Det sprutar vatten. Jag flyr. Jag flydde från handfatet som började spruta vatten. Hon är konstig. Jag är inte konstig. Jag trollar. Abrakadabra, simsalabim. Sitter du och trollar forumen nu igen? Nej. Tråkig inställning tycker jag. Säg yes med en gest. Yes! Jag blir så taggad av att trolla forum. Stretcha framför brasan. Jaha. Amanda, nu får du sluta. Kan du prata om något vettigt istället? Ja, jag ska se här. Fantisera tjejer om Amanda! På riktigt! Bygga eget köksbord. Råd! Det är väl barnen.
du har i källaren. Kul! Tänk på en tv. Sätt dig i soffan och titta på matlagningsprogram för att få idéer. Gordon Ramsay gör julspecial. Det kör vi på. Det är en som har skrivit: hej, jag letar i flera månader efter köksbord i rätt mått men hittar inget så jag får bygga ett eget. Och så är det som har kommenterat: du verkar vara skitdålig. Jag tror och hoppas att ditt bord kommer bli jättedåligt. God kväll. Det är trollare. Res dig upp och stretcha. Nu kör vi igen. Tänk på grönsaker och skratta. Ah, grönsaker. Det är så konstigt att skratta för sig själv. Tänk på julmusik och dansa glädjedans. Ja! Amanda, snälla, jag försöker titta på tv här. Jag försöker dansa en glädjedans. Tänk på Emma. Ja, tänk på Emma. Emma. Nej, tänk på mig. Ta hänsyn till mig. Sätt dig i soffan. Sjung om dagen före dopparedan. Jag ska tänka på grönsaker. Då tänker jag på grönsaker. Idag är det dagen före dopparedan. Jag försöker tänka på grönsaker här lite. Så om du bara kunde lite. Idag är det dagen före dopparedan. Måste du sitta så nära? Jag ska sitta där. Det är en jättestor soffa. Och de vill väl sitta nära varandra. Titta på mobilen. Okej. Hade inte vi ett moment här? Nej, bara. Nu kanske det händer något kul då. Tänk på förbjudna insekter. Vad finns det för förbjudna insekter? Det kryper hela mig. Nej, jag kan inte sitta på det. Värm dig vid brasan. Men jag tittar ju på tv här. Men jag ska värma mig vid brasan. Men jag då? Det här är faktiskt jättetråkig stil. Back off. Vad mysigt vi har det. Ja, jättemysigt verkligen. Dela dagen före dopparedan stämning. Okej. Okay. Ja, det kan faktiskt behövas. Känner du av stämningen? Känner du av att det är dagen före dopparedan? Nej. Nej. Fjärran i fjärran. Kan du fixa en? Jag ska dela dagen före dopparedan stämning. Och jag ska prata om jultomten. Det hade varit jättekul om jultomten kommer. Hej tomten, gubbar står i glasen och låt oss lustiga vara. Hej, nu har jag stämning. Moppa golvet på toaletten. Nej, flydde jag inte därifrån för att jag skulle slippa det. Ja, du har sprutat en massa vatten. Ja, för handfatet gick sönder för att hon envisades med att diska där. Var du så våldsam? Nej, jag var inte våldsam. Ja, det enda problemet är att jag inte har någon mopp. Så att jag får ju helt enkelt göra dem på den gamla goda tiden. Vad är det jag gör? All den här tiden att bara stå. Varför gör jag det här? Vilket skitjobb alltså. Kanske i och för sig är bra att städa ifall det är så att tomten kommer. Om tomten nu kommer. Städningstraditionen slutförd. Det var därför jag skulle städa, för att det var någon jäkla tradition. Men jag är trött på det här nu. Det har bara gått 8 timmar. Vi har 2/3 kvar. Gå ut med soporna. Vad mysigt. Värm dig vid brasan ska jag göra nu. Så mycket mot har jag inte för dig i alla fall. Eller vad sa jag nu? Herregud. Städningstradition slutför. Yes. Checklistan. En grej kan jag boka av. Nu ska det värmas. Oj, oj, oj. Jag blir så varm. Är det lite varmt här inne? Lite svettigt va? Bränner så hemskt härifrån. Stretcha. Barnen står... Nej, granen står så grön, inte barnen. Barnen står inte gröna och gröna i stugan. Gå in och småprata med Emma. Vad har du gjort? Jag har kastat sopor. Gjort nytta till skillnad från vissa andra. Tack, vad snällt. Nu ska jag sätta mig i soffan. Välkommen. Mysigt vi har det här framför brasan. Jättemysigt. Prata om dammsugare. Ja, hur går det med din dammsugare? Det står inte att jag ska prata med dig. Det har bara stått att jag ska gå och sätta mig i soffan. Men du får jättegärna prata om dammsugare. Jag tycker prata du är... Prata på. Oskön. Oskön? Ja. Du suger som en dammsugare gör. Ursäkta mig. Du skulle vi prata med varandra? Nej! Nej, så håll ska... käften. Gud, det är en väldigt otrevlig stämning här. Jag vet. Nu står det att jag ska småprata med dig. Det är en trevlig konversation. Nej, men titta. Laddad till och med. Ja. Ja, vad trevligt vi har det. Jag blir nästan så här lite laddad. Shabala, we awake. Nu gäspar du igen. Jag vet. Varenda gång jag kommer nära så gäspar hon. Kolla på mobilen.
Kul det att hänga med dig, Amanda. Prata om kaffe. Vad tycker du om kaffe? Nej. Aj! Yeah. Jag har inte druckit kaffe alls idag. Det är inte konstigt att jag gäspar som en dåre. Du ska vara glad för att du har druckit kaffe, för det kanske innebär att du får sova till skillnad från mig. Amanda! Gör 22 armhävningar. Men gör det då, vad väntar du på? Fått bättre tid. Kom igen! Nej, kom igen nu, Amanda. Heja dig, kämpa på. Hälsning kvar, vi fixar det här. Varför ser du så arg ut? Sorry. Sätt dig i soffan och dela dem före dopparen om stämning. För det har jag så mycket. Hej månad, det är julafton. Wow. Ja, vad ska vi göra? Vad ska vi göra då? Ge varandra paket. Ska jag få paket? Det vet väl inte jag. Fråga vad som hände. Lyssna på Emmas fråga. Amanda, vad var det som hände? Vad var det som hände? Ska du inte svara? Det är så att jag ska lyssna på din fråga. Nu börjar jag bli riktigt hungrig. Jag är också kissnödig. Jag försöker låtsas som att jag inte är det. För att jag vet att det kan vara så att vi inte kommer att få gå toa överhuvudtaget. Och då försöker jag tänka att jag är inte kissnödig. Det är inte någonting jag är. Identifiera mig inte med kissnödighet. Så hoppas jag bara att det går över. Vi kan visa våra mätare. Så här är min Sims mätare just nu. Ja, och min Sims mätare är så här. Jag kan säga direkt att jag håller inte med min Sim. Utan jag är mycket mer kissnödig. Jag är lite hungrigare. Jag är mycket tröttare. Jag har alldeles för mycket på umgänge. Spela spel på mobilen och tänk på en alien. Jag får spela spel på mobilen. Jag får spela spel på mobilen. Tänk på en dator och gå och spela Vägrival Alpha. Jag har inte det spelet. Jag tror tyvärr att jag måste spela Sims. Sluta spela, sitt kvar i soffan. Va? Ska jag sitta här i 1,5 timme? Åh herregud alltså. Fick tv-spelsfärdighet! Ha! Tänk på en alien. Tänk på spelkonsol. Det här är tråkigt, jag vill inte sitta här mer. Tänk på en dator! Kan du inte komma och prata med mig istället för att sitta och tänka på en massa saker? Jag orkar inte sitta här mer. Hur länge ska jag behöva sitta här? Jag orkar inte mer. Tänk på en dator! Tänk på lekkrossar. Tänk på en alien. Tänk på en dator igen. Tänk på lekkrossar. Men herregud vad jag ska tänka på saker. Tänk på lekkrossar igen. Gå och laga pannkakor. Nej. Oh my god, det är orättvist. Menar ni att jag bara ska sitta här och börja känna lukten av pannkakor då? Jag ska göra pannkakor. Jag blev för exalterad. Nej! Yeah! Bilder på min tröja! Det bästa som skulle kunna hända nu, det är att Amanda lagar maten och sen att jag får äta de pannkakorna. Jag ska baka pannkakor för jag är jättehungrig! Nu luktar det pannkakor. Ah! Jul, jul, strålande jul. Sjunger jag fint? Ja. Första pannkakan är klar. Nej men nu får det vara nog. Nu är det inte bara så att jag har dåligt tålamod. Utan nu har jag liksom suttit här i typ 1 timme och 20 minuter. Känner inte Simmen att det kanske är dags att göra någonting? Kanske gå och äta av Amandas pannkakor? I'm a pro. Since 1994. Jag orkar inte mer, Amanda. Boom. Ät Amandas pannkakor. Nej, men jag ska gå in i köket och småprata med Amanda. Det är i alla fall någonting. Åh, det luktar så gott, det luktar så gott, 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 gott. Jag är uttråkad, jag har inte fått göra någonting på 1,5 timme. Jag vill bara att det ska hända något. Ta upp mobilen och kolla på den samtidigt som du pratar med Amanda. Se om det har hänt något kul sen sist. Vad gör du? Leker du med maten? Jag kastar pannkakor. Kasta inte bort de här goda grejerna nu. Nej, jag kastar upp dem. Tomten kommer. Tomten kommer. Men gud, tomten kom. Och gick. Jaha, nu ska vi prata med CD-skiva som om ingenting har hänt. CD-skivor var en grej vi hade. Ja, de är runda. Prata om dig själv. Ja, då kan jag berätta att jag vill veta vad tomten gör. Tänk på disk. Jag tänker på tomten. Hoppas jag slipper diska. Tänk på en dator och börja spela otroliga sporter. Hur spelar jag det? Jag kan titta på YouTube-klipp på otroliga sporter.
Åh, oh, vad gott det luktar. Oj, de hoppar jättehögt. Vad gjorde du precis, Amanda? Ingenting. Jag gjorde ingenting. Och de har sagt att du ska äta pannkaka. Jag gjorde riktigt inte det. Jag gjorde inte det. Jag tror inte på henne. Gör 22 armhävningar. En. Och vad gör tomten? Jag har liksom glömt bort att tomten var här. Kom igen nu, Amanda. Vad är det som händer? Hallå? Det är paket! Hej! Små, prata med tomten. Ja, hej tomten, hur har du det? Men nu kan jag inte fokusera på otroliga sporter här. Nu tänker jag ju bara på tomten och paketen. Och hallå? Över. Får jag vara med? Emma, har du en notis som säger att du ska vara här? Nej. Nej, då ska du inte vara här. Det är bara vi. Vi bondar. Prata om tomten med tomten. Du har förgyllt min uppväxt sen jag var liten. Moppa golvet på toaletten. Men jag har ju redan moppat där inne. Soptunna. Hallå. Ja, men tack för att du berättar. Nej. Ät pannkakor ståendes och fortsätt prata med tomten. Jag överger inte dig. Men jag ska äta pannkakor. Det var inte jag. Jag är trött. Jag borde ju verkligen bjuda dig, men det står inte att jag ska göra det. Men jag hoppas att jag får paketen då. Vad gör du? Varför står du med mobilen, tomten? Tänker på dig själv. Okej. Sjukt. Den här tallriken på bänken och småpratar med tomten och Emma. Emma! Gå in i köket och småprata med tomten och Amanda. Emma? Ja? Vi kan prata med dig. Jag ska prata med er också. Vad var det vi på då? Va? Jag var ute till frukost. Ja, såklart. Nej, men idag åt jag ingen frukost. För att det gjorde inte min sim. Nu ska jag prata om böcker. Sabba hela sämningen! Har ni läst en bok, det senaste? Om vi har läst en bok? Ja, har du gjort det? Har du läst en bok? Vad gör ni? Paktar ni ihop emot mig? Ja, vi är bättre kompisar. Vad är det med det? Förlåt, jag härmade det nu. Det var verkligen inte min mening. Gå till paketen och se vad som händer. Oj, händer det något i paketen? Jag vet inte, jag ska ta reda på det. Vad händer här då? Nej, men allt är lugnt. Det var ingen fara. Vad bra. Jag är nyfiken på vad det är. Nej, jag kan inte öppna dem. Ja, vad det var då? Hej. Värm dig vid brasan. Är det kallt i lägenheten eller varför är de så måna om att värma? Gud, det känns som att det blir varmt. Är det psykiskt? Eller alstrar tvn värme? Nej. Det känns verkligen som att det blir varmt. Det blir varmt där också. Så att det är bara jag som är galen. Där är det också varmt. Ja, okej. Okay. Det ligger på mig. Jag ska presentera mig vänligt för Sverker. Är det du som är Sverker? Trevligt att träffas. Ja, vad är det? Vilket fast handslag. Ja, vad är det? Använd toaletten. Ska du prata med oss? Går det bra? Lite stelt. Jag ska prata om mig själv. Och det är en väldigt obekväm konversation. Jag heter Emma. Och jag tycker jättemycket om paket. Som tomten har paket så tar jag jättegärna. Manda! Jag ska kolla på mobilen och fortsätta småprata. Som att det skulle göra stämningen bättre. Går det bra där borta i hörnet, tomten? Gå in i köket och tvätta händerna. Just det, det sprutar vatten här. Oj, sluta spruta på mig. Hej! Jag ska bara tvätta händerna här. Ska du inte prata med oss? Nej. Så taskigt! Känner du dig inträngd? Amanda! Gå därifrån, yes! Och se vad som händer vid paketen. Sa du precis yes? Ja, det gjorde jag. Vad är det som händer? Hallå? Inget som händer just nu heller. Oj! Varför gjorde jag så? Prata om muskler. Vill du känna på mina muskler? Ja, vadå? Skrattar, klappar händerna och pratar om bubbel. Tycker du det? Jag älskar bubbel. Jag ska fjanta mig inför tomten. Jag vet inte vad jag ska ta med.
med Sverker och Emma i köket. Hej! Skratta högt och prata om paketet. Vardagsrummet och dansa till vintermusik. Jag ska bara gå in i vardagsrummet. Hej då. Oh, what funny is to running in one hour so lovely. Vad fint du dansar, Emma. Tack. Stretcha. Jag är redan träningsmärkt i mina armar. Klen. Jag har gjort 50 stycken armhävningar. Sätt dig i soffan och småprata med Sverker. Gör du den? Det känns inte riktigt som att vi liksom... Nej, skärp dig nu och bete dig. Hej, tomten igen. Alltså, ni är så dåliga på att prata med varandra. Jag försöker. Jag tycker att kanske att tomten borde anstränga sig lite mer. Kom för dig själv. Titta, titta, tippe, tippe, titta. Manda, vad gör du? Titta. Värm dig vid brasan. Fjanta mig för tomten och prata om muskler. Vad fan håller ni på med? Äntligen har vi att lossna lite här i denna konversationen. Vad gör du nu? Nu tröttnade du på mig, ja. Städa undan disken i köket. Jag ska ställa mig upp och dansa till julmusiken. Och fortfarande småprata med tomten. Som ju sitter med sin mobil. Oh, what fun it is to run in one of soap and slay. Hey! Klart. Tänk på Emma och sätt dig i soffan och småprata med Emma. Okej. Okay. Jag ska småprata med dig, Emma. Inte med Sverker. Nej. Det känns ju lite konstigt faktiskt. Så hur har du haft det, Emma? Bra. Det har funnits vissa fina stunder och vissa stela stunder. Går du nu, tomten? Gick upp i rök! Det var kul så länge det varade. Vi kom ändå inte jättebra överens, kan jag inte säga faktiskt. Just det, jag glömmer bort att jag ska dansa. Jag ska ju dansa till julmusik. Men Emma, vad var det egentligen som hände? Jag såg mamma kyssa. Va? Tomte jag. Sätt dig i soffan och sjung julmusik. Det strålar en stjärna för underligt blir. Prata om Emma. Men jag vill prata om det här. Att du dyker upp liksom och är... Beter dig konstigt. Jag förstår inte vad jag har gjort för fel. Jag ska klaga på kissnödighet. Ja, det behöver jag ju inte låtsas i alla fall. Aula! Som Simon skulle ha sagt. Tänk på toalett och använd toaletten! Yes! Kolla på mobilen på väg till toaletten. Och jag ska tänka på en person med papperskasse på huvudet. Och fortsätta småprata med Emma. Men Emma, vill du ta en fika med mig någon dag? Vi skulle ju kunna liksom gå och åka iväg och så... Kan vi sitta där och mysa och dricka kaffe? Vad tror du om det? Alltså, jag är så trött nu. Sluta småprata och sitt kvar i soffan. Spola och tvätta händerna i köket. Värm dig vid brasan, såklart. Jag är trött på att värma mig vid en imaginär brasa. Så, skulle det vara så att jag får äta en liten matbit och kanske sova nu, skulle jag vara jätteglad. Tänk på en hantel. Gå in i vardagsrummet och dansa till julmusik. Låt oss ta varandras händer när julen är här. Yeah! Ha ett djupt samtal med Amanda och dansa samtidigt. Jag ska inte sätta mig på en stol och ha ett djupt samtal med Emma. Alltså, hur mår du på riktigt? Vi har ett djupt samtal medan du står och så lite höftsvänger. Jehos! Men berätta om ditt liv. Hur mår du? Vad tynger dig? Är det så konstigt? Jag orkar inte. Jag lyssnar på dig. Ja, för att jag är inte helt säker på det. Ta en tupplur i soffan. Jag går direkt, jag vill inte slösa en sekund på det här. Jag vill sova! Okej, men då fortsätter jag dansa till julmusiken då. Och förtränger situationen. Oj, vänta. Många kuddar. Emma, snälla. Jag försöker sova här. Men jag vill kanske vara här och dansa. Jag får stå ut tillräckligt mycket med att det är så här ljust. Sätt dig på en stol.
Gud, jag vill så gärna sova. Så här ser min mätare just nu ut. Ersätt ett paket med en skämtpresent. Det låter ju lite roligt. Vad tror ni om det här? Nej, jag har inte bättre fantasi klockan 1 på natten. Så tsch. Titta vad fint. Skratta åt ditt bus. Men jag försöker allt vad jag kan. Ta en kopp kaffe. Varför kan jag inte få sova? Jag vill mycket hellre sova. Alltså ett problem bara. Det står ju inte brygg kaffe. Utan det står ju ta en kopp kaffe. Innebär det att jag ska dricka detta kaffet som har stått här sedan i morse? Det är bättre än inget i dessa trötta tider. Kan man verkligen dricka så här gammalt kaffe? Nej. Jag vill inte dricka kaffe mitt i natten. Att den här simmen dricker kaffe just nu, det kommer ju garanterat innebära att det kommer ta ännu längre tid innan jag går och lägger mig. Så orättvist att Amanda får sova. Känner mig lekfull. Nej, inte alls faktiskt. Jag känner mig trött, hungrig, sliten, kissnödig. Jag känner mig allt annat än lekfull. Yay! Lekfull! Förlåt, varenda gång jag blinkar så vill jag liksom behålla ögonen nere. För att det är så skönt. Reagera på första snön. Va? Åh, det hade varit så underbart om det snöade på riktigt nu. Oh my god. Wow, snöade. På riktigt? Nej, inte på riktigt. Förlåt, det är ju på i synsvärlden det där. Viktor, vad är det för fake snö? Tänk på julmusik och dansa för mig själv. Oh, what fun it is to ride it on the sleigh. Hey! To town! Tänka, sa de. Ställ dig upp och dansa till julmusik. Det strålar en stjärna. Du. Vad gör du? Oj då. Plocka fram disk ur fickan och ställ på garderoben. Va? Disk. Var kom den ifrån? Så konstigt. Där kan man glömma bort att man har disk. Och då slipper man ju diska. Win-win situation, right? Diska disken som står på garderoben och kaffekoppen. Man glömde tydligen inte bort disken även om man hade gömt den uppe på garderoben. Åh, jag är inte sugen på att ställa mig och diska. Skulle man kunna få åtminstone en timme sen så vore jag så evigt tacksam. För nu vet jag inte vad jag ska ta vägen längre alltså. Nu är det jul igen och nu är det jul igen. Och jul är vara en till skitsent på natten. Ät chips. Varför då? Varför ska jag äta chips klockan 3 på natten? Jag undrar. Alltså nu blev jag faktiskt till och med lite taggad. Wow. Alltså väldigt gott. Man kan ju hoppas att detta innebär att simmen har börjat ta ansvar för sina behov, som att äta och sova. Känner mig väldigt lekfull. Väldigt är väl att ta i, kan jag tycka. Gud vad jag känner mig lekfull. Förlåt. Kom igen, you can do this. Sluta äta chips. Mycket bra timing. Saker jag hade uppskattat mer än att sitta kvar på stolen. Sova, äta något riktigt mat. Sova, gå på toa. Sova, vad som helst. Istället för att sitta här. Ställ dig upp och dansa till julmusik. Har vi inte kommit fram till att det inte lämpar sig när Amanda ligger där och sover och klockan är mitt i natten? Du. Yay. Aj. Det svider i mina ögon. De är helt torra typ. Diska chipsskålen. Alltså jag är så trött. Fruktansvärt orättvist att Amanda får sova. Jag får inte göra det. Diska, det ska jag göra. Och så ska det vara så lite julstämning också. Ja men absolut, på med julmusik bara. Gå in i vardagsrummet och dansa till julmusik. Men har jag inte gjort det? Typ 50-11 gånger. Du ska vakna nu. Va? God morgon. Va? Vad sa du? Du ska vakna nu. Ja. Va? Du ser livrädd ut. Va?
soporna. Glöm inte soporna. Gå tillbaka till lägenheten, sätt dig på en stol och berätta en sympatisk historia för Emma om sagoslott. Hej. Ska du inte ta jackan? Nej, varför skulle jag det? För att du är inomhus. Jag ska lyssna på sympatisk historia och fortsätta dansa. Om sagoslott ska det handla. Förstår du hur jobbigt sagoslott har det? Om du skulle ha sett ett sagoslott på riktigt så skulle du förstå att de har det riktigt, riktigt tufft. Usch vad jag trött. Kom och dansa med mig då så kanske du blir pigg. Kasta dig ner på golvet och gör 24 armhävningar. Är du så pigg? Jag orkar verkligen inte. Jag har ingen kraft. Ska du inte peppa mig? Kom igen. Heja heja. Det känns inte som att du menar det. Jag menar det verkligen med hela mitt hjärta. Kom igen då. Vi fixar det här Emma. Så jag snyggt! Brygg kaffe. Jag vill sova, jag vill inte brygga kaffe. Och detta innebär att jag inte kommer få sova. Utan ska klunka ännu mer kaffe. Då blir jag sur. Oh, gud, jag har liksom svårt att hålla mina ögon öppna. Ta en kopp och sätt dig på en stol. Jag är riktigt desperat. Jag vill inte dricka kaffe vid denna tid på dygnet. Dumma simmar. Dumma, dumma simmar. Jag måste dricka kaffe. Fattar inte varför hon är så desperat. Jag väntar dig med hemma. Det har jag inte energi för. Fråga inte fler saker. För jag har inte svar. Men jag kan fjanta mig. Skämta om roligt familjeminne. Kommer du ihåg när det blev strömavbrott på julafton? Men det var ju för ett år sedan. Det var ju liksom inget gammalt minne. Fråga vad som hände. Vad var det som hände? Det som hände var att jag blev för trött. Men däremot har jag gjort något annat. Vadå? Jag har busat. Hur har du busat? Får vi se om du märker. Är det som är ditt bus? Vadå? Du har tagit ett paket och lagt till ett annat. Absolut inte. Skulle Emma. aldrig få för mig. Prata om böcker. En bok som jag läste heter Amandas dagbok. Prata inte så högt, jag har ont i huvudet. Skvallra om familjedrama. Oj. Vet du vad som har hänt? Vad har hänt? Alltså det har... Helt galet. Nu har jag varit vaken i 24 timmar. Wow. Jag vill inte ha en applåd. Inte. Okay. Ja, ta en tupplur i sängen. Nej, jag sover på sängen. Ska du sova med kaffet? Jag är så trött. Nej, det ska jag inte. Godnatt. Godnatt. Det är så orimligt att man inte får krypa under täcket när det finns ett täcke. Varför gör de så här? Julafton har börjat, Emma. Nu har julafton börjat. Det är detta vi har gått med hela dagen och väntat på julafton. Och så sover hon. Hej julafton, jag är här. Fjanta dig. Alltså jag orkar inte med de här tramsiga simmarna. Varför ska de hålla på? Ravage, shaha, kaffasa. Alltså jag är så trött. Jag är så fruktansvärt trött att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Men det är bara 2 timmar kvar av att leva som sims i 24 timmar. Du fixar det här Amanda. Du klarar det. Tar upp mobilen kort. Tar vi upp den här lilla mobilen och sitter här en stund då. Kan man få sova i fri eller? Åh förlåt. Förlåt. Tänk på lamadjur. Tänk på lamadjur. Diska Emmas kaffekopp. Jag tar hennes skit för andra gången. Stretcha i köket. Spela blickblock på datorn och tänk på en spelkonsol. Ja, jag spelar lite spel. Kan inte vara helt fel. Det börjar bli ljust ute nu. Det betyder att det snart är klart. Julaftonsmorgonen står för dörren. Endast Amanda är vaken.
Tänk på kyckling som fastnar mellan tänderna. Det är liksom... Ja, du. Hej. Vem? Vad sa du? Jag pratar med. Vem pratar jag med? Fan. Vem jag pratar med? Jag pratar med mig själv. Det börjar bli ljust ut, Emma. Det är julafton idag. Hallå? Jag tycker hon är för lite exalterad. Jag tycker det. Hon borde vara mer glad för det här. Ställ dig upp och stretcha. Sätt dig i soffan. Okej då. Ställ dig upp och stretcha. Jag vill bara sova. Men det är julafton, det är nog bra. Moppa som en tokig. Är det sånt man gör på julafton? Nu är det jul, nu ska vi städa. Tokig! Nu är det jul igen, nu är det jul igen. Julen var en till påska. Hej, hej! Nu är det klart! Är det klart? Och jag är så lycklig. Nu ska jag få sova. Emma, det är julafton. Och vi är klara med elever som syns i 24 timmar. Så nu får vi sova. Ja, jag tror väl att väcka mig för att säga det. Du har en poäng där. Vad har du haft de här 24 timmarna? Utvärdering? Hallå? Hur har du haft de här senaste 24 timmarna? Vad känner du över att det är julafton idag? Över till tomten. Det är lite dålig signal här. High five. Oj, jag trodde att du skulle slå mig. Nej. Ja, men då vill vi bara säga att från oss båda till er båda en riktigt god semsjul. Åh, vad skönt att krypa ner. Aj, godnatt. Och god jul. Tack för att ni har tittat.